God morgon alla ni där hemma och välkomna hit. God morgon Bengt. God morgon Malou. God morgon Erika. Hur känns det för dig? Nah, det är lite pirrigt naturligtvis. Det är första sändningen och ett visst mått av nervositet tror jag man ska ha inför de här två timmarna. Ja, så känner jag mig. Och du? Är det pirrigt? Naturligtvis. Ja. Första sändningen. Vad har vi att bjuda på idag? Kan du berätta? Ja, det finns en hel del. Strax efter 7 så kommer statsminister Carl Bildt att komma hit till studion. Efter en ledig helg som han har tillbringat ute på landet med familjen. Men nu börjar den nya arbetsveckan och kraven kommer att bli höga. Nu ställs de allt oftare på att han måste göra något för att Sverige ska komma ur den här ekonomiska och delvis politiska krisen. Och dessutom så vet ni kanske vid det här laget att Stefan Edberg vann US Open i natt. Och om en stund så ska vår sportkrönikör, Sydsvenskans Åke Stolt, kommentera den segern. Mm. Och så har du någonting att veta om vädret, Ulrika? Ja, det har jag. Stora delar av Sverige får moln och regn idag, speciellt syd- och mellansverige. Men längst upp i norr där ligger ett högtryck och ger norra Norrlands solsken. Det låter skönt. Och så är för alla barn så ska vi berätta att vi har Barbapappa som startar idag. 6:50 så träffar ni honom. Och för er som kommer missa det avsnittet så sänder vi det en gång till ungefär 7:50. Och sen undrar jag om ni har, precis som jag, problem på att hitta på middagsmat. Men nu ska vi hjälpa er. Från och med idag, varje måndag till och med torsdag, så kommer vår kock Jan Boris Möller att laga en måltid som inte tar mer än 20 minuter. Före 7:30 så träffar ni honom. Och så har vi förstås nyheter, följt av väder varje halvtimme. Och morgonens första nyhetssändning, den kommer här. Bengt. Ja, Stefan Edberg försvarar alltså sin US Open.